vattensportsträningen upptäcker är att man samtidigt som man blir väldigt mycket starkare går man ner i vikt. Ju starkare man blir, desto mindre väger man. Första minuten har gått. Läs på med lite energi till de tävlande. Ge dem kraft, det är stora prestationer. En bra tempo. Mycket bra tempo. Midjehopp nu. 2,5 minuter kvar. Nu måste de få kraft från er. 2 minuter kvar lite drygt. Det är ändå 40 kilo med vita kulan. Gröna kulan, 24 kilo. 2 minuter kvar. Det är oerhört starkt. Bra presterat. Båda de här tävlande aspirerar på att småningom ta en Master of Sport. Vi kommer att ha en resa till Sankt Petersburg och vara med på stadskampen där i slutet på mars. Vi siktar på VM i Detroit. Vi kommer att ha en stor internationell tävling i Sverige i oktober-november 2012. Ge dem kraft nu, 1:23 kvar. Kulan går i golvet som är stor tung den igen.